Länge sedan är det vi hade sex egentligen. 3 månader. Mer. Ska vi inte ha det då? Nu? Ja. Men så kan du inte bara säga. Ska vi ha sex? När ska vi ha sex då? Ja, inte på befallning i alla fall. Barnen. Bolibompa. Har det här någonting med den här psykgubben att göra?